Okej, vi ska subtrahera bråk igen. Men den här gången har våra två bråk inte samma nämnare. Och när man skulle subtrahera eller addera bråk så måste vi ha gemensam nämnare. Och det bästa vore ju om den nämnaren var så liten som möjligt. Det vill säga, vi ska hitta minsta gemensamma nämnare. Och ett sätt att göra det på var att primtalsfaktorisera. Det ingår i kursen så det övar vi vidare på. 8, det kan jag få genom att ta primtalet 2 multiplicerat med talet 4. 2 är ett primtal, sa vi, men 4 är det inte. Men däremot är 2 gånger 2 lika med 4. Så 8 har primtalsfaktorerna 2, 2 och 2 igen. Här har vi 8, blåmarkerad. Och tittar vi på vårt andra bråksnämnare så ser vi att det är en femma. Och 5, det är redan ett primtal. Så vi behöver inte primtalsfaktorisera det någonting. Det är till och med inte ens möjligt. Okej, minsta gemensamma nämnare då. Det fick vi genom att se till att alla de här primtalsfaktorerna var med. Det vill säga, 8 sa att vi ska ha 3 stycken tvåor med. Det var det som utgjorde 8. Utgjorde. Och vi måste plocka med den där gröna femman också. För det är den där. Yes, och om vi nu multiplicerar ihop allt det här så blir det 8 gånger 5, vilket ger vår minsta gemensamma nämnare 40. Då måste vi alltså förlänga våra två bråk så att de har nämnaren 40. Vi tar det här 5 åttondelar först. Vi ska förlänga det så att vi får 40 åttondelar istället utan att förändra dess värde. Bråkets värde. Och om vi tittar här i minsta gemensamma nämnaren och vilka faktorer vi hade med så hade vi 8, det vill säga 2 gånger 2 gånger 2, men vi saknade en femma, vilket gör att vi förlänger bråket med precis 5. Och förlänga det var ju att multiplicera både täljare och nämnare med samma sak. 5 gånger 5 är 25 och 8 gånger 5 är 40. Så, 5 åttondelar är exakt samma sak, det är lika mycket som 25 fyrtiondelar. Då ska vi se, vi ska förlänga även vårt andra bråk. En femtedel. Och vi ser att femman, den har vi redan i vår nämnare här, men vi saknar 3 stycken tvåor. Och det var ju precis samma sak som 8. Rutt ska jag ta. Så, vi förlänger det här bråket med 8. Och gör vi det så får vi 1 gånger 8, det är 8, delat med 5 gånger 8 som är 40. Vi har samma nämnare. Okej, så. Ska vi subtrahera de här också. Vi ska ta 5 åttondelar minus en femtedel. Men 5 åttondelar. Det var ju exakt samma sak, lika mycket som 25 fyrtiondelar. Och från det ska vi dra bort en femtedel som var exakt samma sak som 8 stycken sådana fyrtiondelar. Okej, vi har samma nämnare, vilket gör att vi kan skriva på gemensamt bråkstreck. Vi tar 25 stycken och drar bort 8 stycken av den här sorten. 40 delar. Och 25 minus 8 borde vara 17. 40 delar. Det är det vi får kvar. Det är det som är vårt svar. Ska jag skriva det då här? Svar till slut. 17 40 delar. När vi har fått till att det är samma nämnare. Men vi ska titta lite på varför egentligen vi måste göra det här. Varför måste vi ha gemensam nämnare? Jag har fuskat lite här nere och gjort en chokladkaka. Jag gillar ju choklad, så varför inte? Och vi har en chokladkaka här med 40 stycken exakt lika stora rutor. Får ni tänka er i alla fall. För att vi har här, om vi tittar på den här då så har vi, tar blått. För här har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 stycken kolumner eller vad vi ska kalla det av kakan. Och vi ser att åt andra hållet så har vi 5 stycken rader. 3. Där är en 3, inget annat. 4,
5. Och 5 gånger 8 är 40. Så totalt har vi 40 delar. Okej, vad var det jag skulle göra här nu då? Jo, jag skulle ta 5 åttondelar av kakan och ta bort en femtedel av kakan. Ja, men vi markerar då. Vi tar med blått här. Det första. 5 stycken åttondelar. Åttondelar, det utgjordes av en kolumn så här, för att vi har 8 stycken precis likadana, lika stora sådana kolumner. Och 5 av dem. Blåmarkerar vi här. 5, 1, 2. Gud, vad vackert det blir. 3, 4, 5. 5 åttondelar har jag markerat av den här kakan. Skulle vilja äta upp det, men får inte. Jag måste bjuda bort en femtedel. Någon har sagt att nej, en femtedel av kakan är min. En femtedel är min. Aha, en femtedel ska bort. En femtedel, det är som att jag tar en rad åt det här hållet. Det är en femtedel. En sån här. Men det blir så konstigt om jag ska hålla på att ta bort 5 stycken av det från det här blåa området. Men då kanske jag kan titta på en sån här femtedel. Får nog markera det på något sätt. Så här. Så mycket skulle jag ta bort. En femtedel av kakan. Men vi sa att totalt hade vi 40 stycken rutor. Och en femtedel, en sån här rad, består av 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 stycken rutor. Så 8 fyrtiondelar var samma sak som en femtedel. Jag ser ju att jag har 8 stycken rutor som jag ska plocka bort. Så, vi plockar väl bort 8 stycken rutor. Och det spelar ingen roll vilka rutor egentligen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 rutor bort. Och hur många rutor har vi kvar? Jo. Nu blir det kladdigt värre. Men vårt svar då, det består ju av det hade det här blåa och sen de som jag strök över med grönt. De är inte med. Så alla de här rutorna får jag behålla. Det är mitt svar. Räknar jag dem så är det 4, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 stycken. Men av vilken sort? Jo, av antal rutorna. Antal rutor är 40. 17 stycken, 40 delar. Det är vad jag får kvar.